Alla räcker upp en hand, alla som tänker rösta i EU-valet. Wow, schysst. Hur många är det som röstar första gången? Jättemånga. Kul. Hur många har bestämt sig för vad ni ska rösta på? Det var inte många alls. Alice har bestämt sig. Ja, Marlene har bestämt sig. Men det var inte så många. Vad kul, då blir det lite extra spännande här idag för att se om ni kanske har bestämt er efter den här, efter det här seminariet. Jättevälkomna allihopa, alla i rummet och alla som sitter och kollar på Facebook. Jag hoppas det är jättemånga. Jag heter Carina Gerken Christiansen och det är alltså LRF, Sveriges bönder, som anordnar den här träffen idag. Vi har en hashtag, EU-val 2019, om ni vill twittra, ta bilder, vad ni vill göra. Och rubriken idag är, när blir transporterna i EU hållbara? Och det snabba svaret på det, det är år 2050, för det har typ EU bestämt. Men hur ska det gå till? Och sen, ämnet transporter, varför? Ja, om man tittar på EU så står transporterna för 20% av alla utsläpp. Huvuddelen av utsläppen kommer från vägarna. Det vi kör runt oss själva och varor och så vidare på asfalt. Och ungefär 4% från flyget. Och det är också någonting som diskuteras mycket. Sveriges bönder kör förstås också. Maskiner på åkrarna, skogsmaskiner i skogen, virke på långtradare och släpper ut en hel del växthusgas. Men vi kan också producera förnybart bränsle och ersätta det här skadliga bränslet. Och det hoppas jag att vi kommer att prata en del om idag. Sen undrar jag så här. Ska vi ha klimatångest? Ska vi flygskamma varandra? Eller är vi på rätt väg i frågan om transporter och utsläpp? Och oavsett vad man tror om det så är det här en jätteuppgift för de politiker som faktiskt vill kavla upp ärmarna och göra en insats. Och den 26 maj så är det val till Europaparlamentet. Och då vill de här politikerna ha våra röster. Och då är jag ju så jätteglad att vi har så många unga i publiken. Elever från Engelska skolan i Stockholm som väljer att vara här den här fredagen. Det finns ju också unga som klimatstrejkar på fredagar eller om det har slutat, jag vet inte. Men ni kanske också har klimatstrejkat. Hur många här har klimatstrejkat? Ungefär hälften. Har ni lyssnat på Greta? Räck upp en hand alla som har lyssnat på Greta. Jättebra, jättebra. Men innan vi släpper fram de här EU-kandidaterna så har vi tre experter. Vi har Johan Kylenstierna som ska liksom prata lite mer om planeten. Vi har Emma Berglund som ska prata om Europa. Och vi har Alarik Sandrup som ska prata lite mer om Sverige. Så det är lite tripp-trapp-trull. Så varsågod, Johan Kylenstierna. Superkul att vara här verkligen. Härligt att det är en ung publik också. Ni tycker kanske det är skönt också att få göra något annat än fredag. Planeten, den är stor. Och det är klart att det här är ett viktigt perspektiv. Det här med planetära gränser som det står i den här presentationen som jag ska hålla. Men jag tänker inte prata så mycket just om de planetära gränserna. Jag tror nämligen att ni kan ganska mycket om det här. Vi lever i ett system som handlar om klimat, vatten, mark, biodiversitet. Massor av frågor som vi på olika sätt måste lösa tillsammans med klimatkrisen. Det är det politiker har att lösa och de har en väldigt komplex agenda. Men ändå, låt mig visa en bild på planeten. Det är 50 år sedan vi landade på månen i sommar. Och vi tog våra första bilder på planeten på lite avstånd. Och vi trodde ju då för 50 år sedan att med det perspektivet så kommer vi ju kunna förstå att vi är beroende av denna planet. Att den är liten, att den är fragil.
Vi såg den tunna atmosfären. Men det har ju inte räckt. Det går ju fortfarande åt fel håll. Och kanske då perspektivet ända från Saturnus, 1 miljard kilometer bort, kan hjälpa oss åtminstone att förstå att det är en liten planet. Och här ska då 8 miljarder människor leva, all den biodiversitet vi har, alla de resurser som vi använder, de finns där. Making America Great Again blir lite ett annat perspektiv när man ser den här planeten. Och det är ju så att det här med hållbarhet och hållbara system, planetära lösningar. Ja, transportsystemen har stora utmaningar. I Europa, ett exempel. Men ta ett land som Indien. På 35 år ska stadsbefolkningen i Indien öka med 400 miljoner människor. Det betyder att Indien ska bygga stadsinfrastruktur 1,5 gånger alla städer som finns i USA idag på 35 år. Och det behövs då hållbara lösningar. Det behövs regioner och länder som går före och visar, går det att undvika den här typen av system? Går det att undvika att vi bygger in oss i ett samhälle som faktiskt innebär inte bara klimatförändringar utan också en rad andra stora problem och utmaningar? Tyvärr är det så att vi kommer att lämna över en del uppgifter till er framöver. Det är bara så. Det här är ju en ständigt pågående process. Klimatfrågan kommer inte lösas inom kommande 5 år. Det här är ett arbete som kommer att fortgå under lång tid. Och utsläppen, de har tyvärr efter några års stagnation börjat öka igen. Internationella energiorganet kom med en rapport så sent som förra veckan som visade då att energianvändningen i världen ökade med ungefär 2,3% förra året. Det är dubbelt så snabbt som genomsnittet under de senaste 10 åren. Och 45% av den ökningen var naturgas. 70% av ökningen var fossilt fortfarande. Så vi är fortfarande fast i det samhället. Men det förnybara börjar också att få fart. Vi börjar att lägga en väldigt tydlig plattform för en omställning. Så det jag vill absolut förmedla till er är att var inte pessimistiska om framtiden. Vi håller på att vända. Och det finns enorma möjligheter också framöver. Men det är klart, de här bilderna kommer vi säkert fortsätta att se. Och de här bombarderas ju vi. Media älskar den här typen av bilder. Rädsla, hot, skam, allt det här. Personligen tror jag inte att det här är en bra drivkraft. Utan jag gillar ju också att man försöker balansera den här bilden och inse att det faktiskt också händer väldigt mycket. Att vi, trots att många säger att Parisavtalet inte räcker, ändå är på rätt riktning. Kom ihåg alla som säger att Parisavtalet inte är tillräckligt. Att det är så smart uppbyggt. Det är uppbyggt på det sättet att man hela tiden ska öka ambitionen. Det viktiga med Parisavtalet var ju att man fick alla länder med på båten. Det är ju samma grundtanke som i EU. Och det kräver kompromisser. Men det är samtidigt det som är så fantastiskt är att man har byggt in i avtalet att man hela tiden ska öka ambitionen. Och varför gör man det? Jo, därför att det just börjar hända så kolossalt mycket på en planetär nivå i omställning. Vi har de här bilderna med trafiken från början, men vi har ju också de här bilderna från världen. Den fantastiska utvecklingen när det gäller solgenererad energi och elektricitet. Och priset på sol, som jämfört med de fossila källorna, från 2009 när vi hade ett toppmöte i Köpenhamn till 2015 när vi hade ett toppmöte i Paris. Hoho! Alltså enorma förändringar bara på 5-6 år. Och det här fortsätter och det ger effekter. Spekulationer om hur det skulle utvecklas när det gällde solgenererad el. Internationella energiorganet gjorde prognoser 2006. De älskar raka kurvor. Rak kurva kan man säga det. Raka linjer. Greenpeace, de sa att nej då, vi kommer få ett avtal och nu kommer det börja hända saker efter Köpenhamn 2009. Och faktum var att även om vi inte fick ett avtal så sa internationella energiorganet ja, kanske lite bättre då. Greenpeace blev stressade av att de låg så nära så de höjde också sin prognos. Och det här är prognoser. Och då, om man satt här, och det här är ju 10-dubblingar, det är ju enorma ökningar. Det är helt orealistiskt att ha den här typen av visioner om framtiden. Där är verkligheten. Precis. Och det här fortsätter och den här omställningen börjar. Och då säger pessimisterna, det här räcker inte, det är alldeles för lite, det börjar ju på en så låg nivå. Det är ju det som är grejen, det måste ju börja någonstans. Vi börjar alltid från en låg nivå. Varför är det så viktigt med det här just nu då? Varför är det så viktigt med politiskt ledarskap just nu? Ja, då går vi tillbaka till det där med Indien. Det kommer ihåg, 400 miljoner människor. McKinsey som är en konsultbyrå som älskar siffror och uträkningar. De kom fram till att vi ska investera 90 000 miljarder dollar under kommande 15 år i infrastruktur.
Det är mer än all infrastruktur som finns i världen idag. Det här är en window of opportunity. Det är nu vi måste fatta beslut om de hållbara investeringarna. Det är nu vi bygger samhället som vi kommer att ha 2050. Inte 2050. Det är nu vi måste få in hållbarhet i alla investeringar. Jag sitter också som vice ordförande i klimatpolitiska rådet. Jag kommer inte dra hela vår rapport som vi lämnade till regeringen här i mars. Ni får gärna läsa den. Övergripande rekommendationer om klimatpolitiken. Vi ska granska. Det här är fantastiskt med Sverige. Vi får granska den förda politiken i Sverige. Vi har ett ramverk som 7 av 8 partier står bakom. Det här är fantastiskt i ett internationellt perspektiv. Sverige är ett föredöme, även politiskt. Glöm inte det. Det är ett otroligt värde att vi har politiker som kan komma överens på det här sättet. Och det ska vi föra vidare till EU. Men transportsektorn kommer att vara viktig. Och ni ser ju även här då, 1/3 av Sveriges utsläpp handlar om transporter. Och det är framförallt personbilar. Så EUs omställning och Sveriges omställning, de måste gå i takt. Och det här är vi väldigt noga med i våra rekommendationer också. Det måste till väldigt tydliga beslut. Och en av dem vi har sagt är till exempel ett stoppdatum för försäljning av fossila bränslen. Som vi menar måste fattas beslut om under kommande mandatperiod. Så tuffa beslut måste komma in i politiken. Och det gäller även EU. Och de gröna näringarna spelar en enormt viktig roll. Vi pekar på det också i rapporten. Biobaserade produkter kommer att vara viktiga i omställningen. Men för att avsluta då, planetära gränser är viktiga att ta hänsyn till. Det här är palmoljeplantage i Sydostasien. De lösningar vi bygger för framtiden, inte minst i EU, måste ju också bygga på att EU blir hållbart i en hållbar värld. Vi kan inte utveckla unionen, våra lösningar, på ett sätt som innebär att vi skapar problem på andra håll. Så var optimister och känn att vi kommer lämna över massor av intressanta arbetsuppgifter även till er i framtiden. Tack, tack Johan. Vänta lite. Inte så bråttom. En kort fråga till dig. Det är många unga här som ska liksom välja till universitet och så vidare. Och du är ju professor i miljö... Adjungerad professor. Ja, adjungerad professor i miljövetenskap. Nej. Nej, inte det heller. Man kan inte lita på Google. Nej, men du är duktig. Han är duktig. Ja, ja. Ja. Men vad tycker du? Vad ska unga människor läsa om man nu vill liksom jobba för klimatet? De ska läsa det. Alltså ni ska läsa det ni tycker är intressant och spännande. En av de viktigaste slutsatserna vi drar i också den här rapporten från Klimatpolitiska rådet, och det som också ska ges fantastisk cred till våra politiker återigen, det är att när vi fick det här mandatet genom det klimatpolitiska ramverket, då var mandatet att vi får granska den samlade politiken. Det finns inte klimatpolitik egentligen, utan klimatfrågan är ju kopplad till infrastruktur, energi, transporter, jordbruk och så vidare. Och det här såg man i politiken och därför fick vi det mandatet. Och i vårt råd så sitter statsvetare och tekniker och andra typer av experter. Så att alla krafter kommer att behövas. Det här är ju en enorm samhällsomställning. Det kommer behövas beteendevetare, naturvetare, allt. Läs det ni tycker är spännande. Det är det viktigaste, för då kommer ni tycka att det är roligt. Perfekt. Tack så mycket. Tack. Då hälsar jag välkommen till Emma Berglund som är jägmästare. Och det betyder då inte att hon är specifikt bra på att jaga, men det kanske du är. Nej, skulle jag inte vilja prata om. Nej. Hon är alltså expert på träd, för det är vad man är när man är jägmästare. Ja. Och idag så jobbar du på Lantbrukarnas riksförbund, men tidigare så jobbade du i Bryssel. Och då var du generalsekreterare för den europeiska skogsägarorganisationen. Och du var talesperson då för 16 miljoner skogsägare i Europa. Ganska häftig. Ja, ja. Och du var bara 29 år också, så det är ännu häftigare. Men idag ska du prata om vad de här 16 miljoner skogsägarna kan bidra med när det gäller produktion av biobränsle bland annat. Mm, ja, precis. Välkommen. Tack så jättemycket, Karina. Tack för en fin introduktion. Jättekul att vara här och jättekul att se så många unga i publiken. Jag instämmer med Johan där. Det ser man ju inte alltid på seminarier som man deltar i de här frågorna. Fantastiskt att få följa på den här fantastiska presentationen från Johan. Man blir väldigt inspirerad, om än lite skrämd också förstås.
Så jag tänkte zooma in. Johan nämnde ju att biobaserade produkter kommer vara en viktig del av lösningen. Så jag tänkte zooma in lite på Europas skogar. De flesta vet ju att vi har väldigt mycket skog här i Sverige. Men har vi någon skog i Europa? Ja, vi har ju faktiskt ganska mycket skog i Europa. 40% av EU:s landyta är täckt av skog. Så det är faktiskt en liksom signifikant resurs. Det är lika mycket som är täckt av jordbruksmark. Och den här skogen, den ägs av, till 60% så ägs den av de här 16 miljoner privata skogsägarna som Carina nämnde. Så att det är en enorm stort antal personer där ute i Europa som faktiskt äger och brukar skog och har en stor påverkan också på den här skogsresursen och att vi ska kunna använda den i omställningen. De här skogarna, hur ser de ut? Till skillnad från i många andra delar av världen där man hör talas om avskogning och så vidare, så har vi faktiskt en motsatt utveckling i EU där vi ser en växande skogsresurs. Vi har en positiv utveckling. De senaste 25 åren har arealen skog ökat med en yta lika stor som Portugal. Volymen skog har ökat med 40%. De här skogarna när de växer så tar de upp CO2 från atmosfären som motsvarar 10% av EU:s totala utsläpp. De svenska skogarna för den siffran är ju 83%, så att vi är ju lite bättre i Sverige förstås. 21% av skogarna finns med i Natura 2000-nätverket för miljöhänsyn. Blandskogar dominerar, skogarna är tillgängliga för rekreation. 3,5 miljoner människor jobbar inom skogsnäringen i Europa. 90% av alla skogsprodukter som vi konsumerar inom EU kommer också och har växt i EU. Så vi är nästan självförsörjande på skogsprodukter. Och vi har de här 16 miljoner skogsägarna i mitten av allt det här, av människor som brukar och sköter den här skogen. Och det de bidrar med är ju förstås det här långsiktiga hållbara brukandet av skogen. Att se till att den växer bra, vilket ger klimatnytta, den tar upp koldioxid. Tillhandahålla den här förnyelsebara råvaran som kan användas till att ersätta olja och plast. Ersätta de fossila produkterna med förnybara. Så en trippel klimatnytta brukar man prata om. Tar upp koldioxid, lagrar koldioxid och ersätter sådana skadliga produkter baserat på fossila råvaror. Och bland annat så kan ju den här skogsråvaran då bli förnybart biobränsle som vi kan använda i transportsektorn. Som vi har sett är en sektor där vi behöver lösningar. Den här bilden är lite komplicerad och det är inte meningen att ni ska se allting vad den här visar. Men det som jag vill visa är att av skogen så kan man också göra nästan vad som helst. Vi brukar säga att allt man kan göra av olja kan man göra av trä istället. Så att möjligheterna är oändliga i vad vi kan faktiskt göra med våran skog. Och jag vill också visa med den här bilden att olika delar av trädet används till olika saker. Så det är inte heller antingen eller, utan det handlar om ett resurseffektivt användande. Så man kan använda de tjocka stammen till att bygga trähus. De lite smalare delarna kan man använda till massa och göra hygienprodukter, smarta förpackningar. Och sen de här grenarna och topparna och även restprodukter från skogsindustrin. Det är det som vi använder till bioenergi och till biobränslen. Men i EU så använder vi inte jättemycket av skog till att göra biobränslen. Jag tror att Alarik kommer prata lite mer om det kanske. Vi importerar ju en hel del till det som används till biobränslen. Och skog används knappt alls nästan till biobränslen. Även om det används till mycket till bioenergi, men inte just till bränslen för transporter. Men i Sverige har vi några goda exempel på att det används. Vi har tallolja som är en restprodukt när man gör massa. Och av den så används, gör man den här Prime Evolution Diesel som ni kanske har sett. Så det är ett jättebra exempel, men det finns möjlighet att göra mer. Och det finns också en stor potential att faktiskt använda mer av skogen till de här hållbara bränslena och andra produkter. För om vi tittar på EU i stort så har vi en ganska låg nyttjandegrad av skogen. Nästan 40% av tillväxten i skogen lämnas kvar. Och det varierar väldigt mycket mellan olika länder. I Sverige ligger vi högre. Men i exempelvis många medelhavsländer, där kanske man lämnar kvar mer än 50% av tillväxten i skogen. Så att ett ökat brukande och en ökad avverkning skulle faktiskt här ge
många fördelar. Dels för klimatet, skogarna skulle växa bättre och vi får den här förnyelsebara resursen. Sen så blir skogarna också mera motståndskraftiga mot bränder och mot insektsangrepp. Och vi får också landsbygdsutveckling, jobb och ekonomi. Så att det blir en sån många fördelar. Och där kommer ju hållbara bränslen in som en liksom extra inkomst till skogsägarna som möjliggör att de kan sköta sin skog. Så att jag skulle säga att EU och världen behöver flera aktiva skogsbönder som planterar skog och brukar skogen. Och i Sverige har vi ju väldigt aktiva skogsägare. Och tittar vi på vår historia så ser vi ju en fantastisk utveckling som är ett gott exempel för EU och världen. De senaste 100 åren så har vi tagit ut 6 miljarder kubikmeter skogsråvara som har använts till produkter. Men samtidigt så har vi fördubblat skogsresursen i den stående skogen från 1,5 till 3 miljarder kubikmeter. Och bara den ökningen som vi har haft, det motsvarar 100 års utsläpp från transporter och arbetsmaskiner på 2016 års nivå. Så att det har byggt välfärd, men det har också varit en enorm klimatnytta, även om klimatet inte var en grej för 100 år sedan. Men det vet vi ju att det är idag. Så att, ja, jag skulle säga att Europas skogsägare kan bidra med mycket och mer, men det krävs rätt förutsättningar. Och därför är det ju intressant att höra vad politikerna har att säga om det här. Tack! Ja, men tack, Emma! Jägmästare. Ja. Skulle du rekommendera fler att bli jägmästare? Ja, ja men absolut. Jag är ju kanske lite biased, men jag tycker ju att skogen är fantastisk och att skogen är en del av framtiden och en del av lösningen på många av de samhällsutmaningar vi står för. Så att, ja, jägmästare kan ni titta upp och se vad det är. Det är på SLU. Det är kul i alla fall. Det är kul. Ja, bra. Tack så mycket. Tack, tack. Då hälsar vi välkommen till Alarik Sandrup. Ja. Hörs det? Ja. Funka. Ja. Du är ju du är näringspolitisk expert. Chef är du på Lantmännen. Och Lantmännen är det företag som köper och handlar med det som bönderna producerar. Havre, vete och sådana saker. Ja. Men ni producerar också biobränsle själva. Mm. Och du ska prata om vad Sverige kan göra för att vi ska få transporter som är mer hållbara. Ja, ska försöka i alla fall. Ja, en liten del. Varsågod. Tack för inbjudan. Då skulle jag prata om det här då. Och jag börjar med lite kanske så här lite dystert, men det blir bättre på slutet när jag kommer in på vad Lantmännen gör. Så brukar det vara. Tittar vi här hur utsläppen har sett ut under de senaste, vad det kan bli då, 25 år ungefär. Så kan vi säga att vi har haft en ganska positiv utveckling i vad gäller klimatgasutsläpp från olika andra sektorer förutom transportsektorn, då den blåa. Den har tyvärr ökat, den går helt i fel riktning även om det går lite upp och ner och så vidare. Va? Men den har inte alls orkat med de andra och vi kan säga att det är lite grann samma mönster i Sverige. Där har vi också ett stort fossilberoende och fortfarande mycket utsläpp. Och jag tror, Karina, du nämnde förut 22 här, men ungefär som femtedel då av utsläppen i EU kommer från transportsektorn. Så det är ingenting som vi kan ignorera och hoppas att det, liksom det här kan vi strunta i. Tittar man sen på hur långt vi har kommit, det är lite suddigt här. Men det här är alltså mängden förnybar energi i hela EUs transportsektor. Och då är det så här, lite förvirrande mycket siffror här. Den nedre kurvan där, den mörkgröna, det är de hur mycket äkta förnybar energi vi har i transportsektorn. Och ni ser kanske att vi hamnar där någonstans på nästan 6%. Sen om man då är EU-byråkrat och jobbar i Bryssel och politiker som vill göra lite sken av att det går bättre än vad det gör, då hittar man på såna här saker, multipliers eller multipelberäkningar. Och det innebär till exempel då att en kilowattimme förnybar el till vägtransporter i statistiken räknas som 4 kilowattimmar. Och då får man den där lite högre kurvan där, den ljusgröna. Och ska man lura befolkningen och säga att allting går jättebra. För det är ungefär vad man gör, men det är inte poängen med det här föredraget. Men man kan se här att vi ligger alltså ganska långt under målet då som vi ska nå 2020. Om ett år så skulle vi haft 10% förnybar energi. I äkta energitermer så ligger vi någonstans på 5%. Det är ganska mycket att klara det där sista jättehoppet på bara ett år.
Och 2030 som man precis har bestämt så ska man klara 14%, och det är också ganska tufft. De prognoserna som finns tyder på att vi inte kommer klara det. Tittar man här som sagt på utvecklingen då, som vi såg på den förra bilden också, det händer inte så mycket här. Mellan 2009 och 2017 så har vi alltså ökat förnybar energi i hela EUs transportsektor med 1,3 procentenheter. Det är inte mycket, och det är inte bra jobbat av Europas politiker. Man tar alltså inga vassa beslut, utan man lägger all energi på att försöka förhala det här och gidra runt med konstigheter, sådana här multipliers då, för att ge sken av att det händer någonting. Tittar vi sen på vad är det för typ av energi? Ni känner igen den där gröna trekanten där, eller tårtbiten, så ser det ut så här i transportsektorn. Det här är alltså allt. Det är vägtransporter och det är tågtransporter. Och det här är lite olika kryptiska formuleringar här, va? Men grödbaserade, alltså sånt som kommer ifrån framförallt raps, sockerbetor, vete, majs till exempel. Det står alltså för en mycket stor andel av, nu alla siffrorna försvunnit här på något vis genom. Det var faktiskt strul förra gången jag var här och visade bilder också. Det är någonting. Men jag tror om man lägger samman de här jättekonstiga annex 9b och A och grödbaserat, så står det alltså för nästan 90% av den förnybara energin. Det är ju så att vi måste ha många olika lösningar. Det är inte antingen det ena eller det andra för att lösa energi- och klimatproblemen, utan det är en mix av olika typer av energi vi behöver ha. Nu pratas det väldigt mycket om el idag, förnybar el, och det måste till mycket, mycket mer. Men man ska komma ihåg, här skulle stått 0,2% här. Alltså av den förnybara energin som används för vägtransporter så är det 0,2%, medan då biodrivmedel står för runt 90%. De här två är också biodrivmedel, men det är så kallade avancerade biodrivmedel som kommer från olika restprodukter, avfall eller skogsprodukter då. Men så kommer vi in på det som ser lite bättre ut, och då kommer ju Lantmännen in här med sin anläggning som ligger i Norrköping som heter agroetanol, och detta är ett bioraffinaderi. Och det här tror jag är en av de olika lösningar som måste till. Fler anläggningar av det här slaget. Jag tänkte bara gå in lite kort på vad vi gör på det här, som vi säger då, världsledande, eller jag säger själv, världens bästa bioraffinaderi. Då använder vi pilarna här från vänster sida. Vi tar in restprodukter från livsmedelsindustrin. Köper ni inte allt bröd som finns i butiken så blir det ju returbröd av det, och det hamnar här till exempel. Vi använder spannmål, framförallt från Östergötland, höstvete. Och för att driva anläggningen så köper vi processånga ifrån en bioenergieldad anläggning. Vi använder det för att driva anläggningen, och sen så pumpar vi tillbaka den då lite kallare värmen till fjärrvärmenätet i Norrköping. Så det här är inkopplat på hela fjärrvärmenätet i Norrköping också och värmer upp bland annat det här stadshuset där. Vi producerar proteinfoder som vi kan använda för att ersätta importerad soja. Och sen så huvudprodukten här, så producerar vi då etanol som har en reduktionsgrad på 95% jämfört med bensin till exempel. Så att det är nästan ett helt klimatneutralt bränsle som kan användas i bilar. Sen har vi lite olika modeller här. Vi kan använda det i Scanias lastbilar, E85, alltså etanolbilar, vanliga personbilar. Och sen så huvudsakligen så använder vi den etanolen som vi producerar för låginblandning i bensin. All bensin som säljs i Sverige har alltså 5% etanol i sig, och förhoppningsvis 2020 så kommer det vara 10%. Och det bidrar då till att minska utsläppen från transportsektorn. Sen har vi en ganska spännande framtidssatsning här som vi har testat. Vi har patenterat en indonesisk svamp som man kan tillföra den här processen. Och då bildas det ett svampprotein som liknar det här corn som ni kanske käkar som en köttersättningsprodukt då. Och vi har faktiskt vunnit silvermedalj i en tävling med den här produkten en gång i tiden. Vi hoppas på den. Det är en framtidssatsning. Den är ännu inte upp i kommersiell skala, men kanske i framtiden. Sen en spännande grej som vi har gjort från 2014. Det bildas ju koldioxid när man då gör etanol. Det fångar vi upp och sen så vidareförädlar vi det till kolsyra. Och så använder man det för kolsyraläsk och mineralvatten. Så all läsk ni köper i Sverige kommer faktiskt ifrån, bubblorna kommer från den här anläggningen. Och här har vi alltså ersatt all importerad fossilbaserad kolsyra i Sverige med den här förnybara kolsyran. Så det är en väldigt fiffig och fin anläggning på det sättet. Och sen så längre bort där, cellulosa, det är inte heller kommersiellt ännu, men vi hoppas att vi till exempel kan använda skogsprodukter eller halm som vi har här på bilden för att producera etanol i framtiden.
Men det är också, det behövs lite mer forskning och utveckling på det området. Så att fler sådana här anläggningar i Europa som kan producera mer riktigt hållbara biodrivmedel plus alla de här andra produkterna, det ser vi som en huvudlösning på hela den här transportproblematiken. Nu när jag bara har 7-8 minuter att prata. Och sen ibland när man jobbar med det här gnetet som jag gör och sitter och räknar och gör sådana här bilder och det är ditten och datten och detaljer och sånt, så kan man ju liksom ibland tappa motivationen. Men då lägger jag på den här bilden. Det här är från Malawi, där jobbade jag för några år sedan med jordbruksutveckling, biståndsprojekt. Och det här är ett typiskt land, södra Afrika, som kommer vara de som drabbas först och mest av klimatförändringarna. Och det är en bra motivator så att säga att komma ihåg när man jobbar med de här frågorna. Så, hoppas jag höll tiden. Ja, ja det gjorde du. Ja, men tack så mycket. Tack. Då måste jag fråga dig, har du liksom förtroende för att politikerna som vi strax ska få upp här på scenen kommer att lösa det här? Ja, det är svårt att säga i förväg. Nej, men i alla fall, svenska politiker, jag jobbar väldigt mycket i Bryssel och med de här frågorna då, och svenska politiker har ändå stuckit ut som de som är faktiskt, skulle jag säga, mest ambitiösa. Och vi har haft ett bra samarbete kring de här olika lagstiftningsförslagen som har kommit, där vi har jobbat för att få någorlunda skarp lagstiftning. Så att det kan jag säga att överlag så är svenska politiker både ganska insatta i det här och vill rätt sak så att säga. Mm. För du är ganska mycket i Bryssel. Ja. Både jobbar både i Bryssel och här egentligen. Ja. Ja. Mm. Ja, men tack så mycket. Tack. Tack. Då ska vi hälsa politikerna välkomna upp här och vi ska få lite namnskyltar. Yes. Så, varsågoda. Ska vi ha Marlene där? Så. Vi har tre mikrofoner, men jag tror att det brukar lösa sig bra. Hela vid stormar. Ja, ja, precis. Vad kul. Vad kul att se er här. Ja, jag har sett fram så mycket emot det här. Jätteroligt. Nu ska vi göra så här. Först ska ni liksom berätta, först ska jag säga Marlene Burwick, Socialdemokraterna, Alice Bah Kuhnke, Miljöpartiet, Emma Wiesner, Centerpartiet, Sara Skyttedal, Kristdemokraterna. Välkomna. De får en applåd. Mm. Så nu ska vi göra så här att ni ska få några minuter var, att närmare bestämt 3 minuter. Jag har såna fina jättebra timglas här då, så jag har 1 på 3 minuter, så det kommer ju, nu ska ni få presentera så länge var och en hur ni, ja, liksom varför ska de unga rösta på er, för det är ju jättemånga här som faktiskt inte har bestämt sig. Och då får ni berätta hur ni tänker runt bilar och lastbilar och resor. Och alla är ju väldigt förtjusta i att resa. Och även vikingarna var ju väldigt förtjusta i det. Så att, det har vi liksom i oss. Och när det är färdigt så ska alla få ställa frågor, alla som vill. Och vi har också en del frågor planerade och får se vad som händer. Men då säger Marlene Burwick från Socialdemokraterna. Och du är lite av en stand-in här idag för dina kollegor i Socialdemokraterna. För du kandiderar inte just själv till Europaparlamentet. Nej. Men du är specialiserad på miljö. Och enligt Google så vill du göra Sverige till världens första fossilfria välfärdsland. Ja, men varsågod. Tack så jättemycket. Ja, som sagt, jag kandiderar inte själv. Men jag representerar Socialdemokraterna och våran ingång, det är väldigt tydligt, det krävs ett historiskt skifte just nu om vi ska kunna hejda den globala uppvärmningen. Vi har fått höra på fantastiska presentationer här nu innan och det är tydligt för alla oss än var att det måste göras någonting. Vi vill ha ett hållbart Europa och det handlar om att vi behöver ha en ansvarsfull klimatpolitik som också kopplar till social rättvisa. Det är jätteviktigt att vi bygger det här hållbart. Vi kan inte klara av de här utmaningarna vi står inför om vi får ökade klyftor och mera spänningar i Europa. Så vi måste göra en politik som gör att alla hänger med
och att man känner att vi vill vara med och bidra, att man känner hopp och framtidstro, då klarar vi av det här. Klimatfrågan är en av de absolut viktigaste frågorna för oss när vi kommer till EU-valet. Och vi, Socialdemokraterna i den socialdemokratiska gruppen i Europaparlamentet, har jobbat oerhört hårt under den här mandatperioden för att skärpa klimatmålen och för att skärpa handeln med utsläppsrätter. För det är de verktyg som EU har för att verkligen kunna nå de här målen. Det har hänt mycket som går i rätt riktning, men vi måste göra mycket mer. Vi säger att EUs utsläpp måste minska mycket snabbare än det gör idag. Och det slåss vi för i parlamentet hela tiden. Och det är jätteviktigt att vi får en stark, progressiv gruppering i Europaparlamentet som driver de här frågorna. För alla politiker tycker inte samma sak. Det går jättelätt att gå in och granska hur politikerna i EU-parlamentet röstar. Och det vi ser är att vi behöver göra saker drastiskt på alla områden. Det är klart att vi behöver dels diskutera flygets roll. Det är inte riktigt fokus här idag. Men vi behöver göra allt vad vi kan för att minska även klimatpåverkan när det gäller flyget. Med nya bränslen och olika saker kring flyget. Mera tåg, att vi kan röra oss med tåg på ett enkelt och bra sätt i Europa. Men när det gäller persontrafiken, som då är kopplat till det här temat idag, så behöver vi även där göra saker. Alldeles nyss så har det skärpts utsläppsnormer i EU för persontransporter och tung trafik. Det är viktigt. Det leder till att vi får en större efterfrågan på det som vi nyss fick höra att det faktiskt produceras. Så vi måste sätta de målen för att öka den efterfrågan. Elektrifieringen, alltså få flera elbilar, kommer också vara jätteviktigt. Kommissionen tror också att just för personbilar så är det en viktig del framöver. Men sen har vi skogen. Och det är klart att klimatnyttan i skogen är någonting som vi behöver göra och lyfta upp. Och där har vi en unik roll i Sverige att faktiskt klara av den här omställningen och bidra både med hållbara produkter men också att skogen är en kolsänka. Så skogen är jätteviktig. Tack! Tack så mycket! Ja, Alice, du har jobbat som programledare för barnprogram i TV. Du har varit kultur och demokrati. Nej, det kommer inte publiken ihåg. Men jag kommer ihåg det. Sen har du varit kultur- och demokratiminister. Men vad många kanske inte vet att du också har varit hållbarhetschef på teknikkonsultbolaget Ångpanneföreningen. Ja. Varsågod Alice, berätta varför vi ska rösta på Miljöpartiet och dig. Tack. Ja, fram tills alldeles nyss hade jag bestämt mig för att jag skulle berätta vad vi som miljöpartister och den gröna gruppen har gjort i EU. Men jag ändrade mig. Jag tänker att jag ska berätta om varför jag tror att jag är en god investering att rösta på. Och det är också mitt varför jag gör det jag gör. Varför jag har valt att vara politiker. För 2 år sedan så var jag på Svalbard i Arktis. Och en natt så skulle vi åka ut till en glaciär. Och det var mitt i natten. Solen stod högt på himlen. Och havet låg alldeles iskallt och blått. Och när vi hade åkt en timme och hade en timme kvar till glaciären, då säger vår guide, Alice, titta dig runt omkring. Och jag vände mig om och tittade mig runt omkring. Och allt jag såg var öppet hav. Hav, hav, hav. Och så sa han, för 10 år sedan var det fruset och is här. Och jag sa, nej men inte just här. Jo, sa han. Och så visade han koordinatorerna. Jag åkte skoter här. Och så sa han, det sker nu. Det sker nog, sa han på norska. Och då bestämde jag mig för att nu måste jag tala klarspråk och lägga in en högre växel. Det blev så tydligt för mig att det sker nu. Klimatförändringarnas konsekvenser sker nu. Och jag ska aldrig mer liksom hålla tyst om vad vi måste göra. Och jag ska driva på för de tuffaste klimatpolitiska besluten. Och det är mitt varför jag har lagt in den här högre växeln och varför jag vill åka till fronten, till Bryssel där de här tuffa besluten måste tas. Och vi kommer från den gröna gruppen driva på för en tvingande utsläppsbudget. Alltså en maxgräns som varje land måste hålla sig till. För precis som föregående talare sa så är det så att vi måste minska utsläppen av växthusgaser och vi måste göra det nu. Då räcker det inte att vi alla konstaterar att vi måste göra mer och vi kan inte säga att 2050 ska vi uppnått saker. För det gör att många kommer vänta med besluten fram till 2047. Vi måste börja nu. Nyss måste vi börja och då måste vi ha en tvingande utsläppsgräns.
Jag kommer driva på det här. Jag kommer göra allt jag kan med allt jag har. Tack. Tack så mycket. Emma, du beskriver dig själv på nätet som en driven ingenjör med ena foten i energibranschen och den andra i politiken. Och sen jobbar du med skatter och styrmedel när det gäller just klimat och energi. Och du har även jobbat i Bryssel på Svenskt Näringsliv, deras kontor. Varför ska vi rösta på dig? Jo, 73% av Europas energi är fortfarande fossil. 73%. Är inte det otroligt skrämmande? Jag gick med i Centerpartiets ungdomsförbund 2006 efter att ha sett Al Gore's An Inconvenient Truth. Och då började jag jobba aktivt för miljö- och klimatfrågorna. Och jag tycker att vi har tjatat om miljöfrågan, vi har tjatat om klimatfrågan och vi har pratat så länge om det här. Och vi har kommit långt i Sverige. Därför blir jag chockad att det fortfarande är 73%. Och det är det som får mig som energiingenjör att ställa upp i det här valet och kandidera. För klimatfrågan är en energifråga och energifrågan är en klimatfråga. Det är i energisystemet vi måste hantera de här frågorna. Och därför är det extra kul att vara här idag. Jag heter Emma Wisner. Jag är 26 år gammal, född och uppvuxen i Västerås. Jag är inte politiker. Utan jag jobbar som civilingenjör i energifrågor. Och när du frågar vilken utbildning man ska läsa om man vill förändra samhället, då måste jag ändå slå ett slag för ingenjörsutbildningen som är verkligen ett sätt att påverka samhället inifrån. Och det tar jag verkligen med mig. Jag valde mellan att läsa politik eller att läsa energifrågor och valde energifrågorna och får ändå chansen att jobba med samhället och den politiska utvecklingen. Och det är det jag hoppas på för att jobba med i det här valet. Jag tror att vi behöver tre saker. Och jag har funderat ganska mycket på det här, vad jag behöver leverera. Att gå från ingenjör till att bli politiker. Vad behöver jag kunna leverera? Och jag tror att det är tre saker. Jag tror att det är vision. Jag tror att det är vilja. Och jag tror att det är verktyg. De här tre kommer vara liksom måttstocken för mig. Om jag ska bli en bra politiker, då behöver jag ha vision, vilja och verktyg. Visionen är att vi tror på EU-samarbetet, att det fungerar, att svenska företag växer och mår bra i EU. Vi har det här handelssamarbetet som i grunden är ett fredsprojekt. När Storbritannien nu försöker lämna så var det någon som sa att det är som att bryta ut ett ägg ur en omelett. Det är inte så himla enkelt, för det här ekonomiska samarbetet fungerar. Våra företag handlar med varandra, vi åker utomlands, lär känna varandra, kan resa utan pass i Europa och på så sätt skapa nya vänner. Vi blir en omelett i Europa. Så jag tror den visionen, omelettvisionen, bär jag med mig. Vi måste vara de när sverigedemokrater och vänsterpartister, som tyvärr inte är här idag, säger att ja, vi ska förändra Europa, det är inte helt bra, vi kanske ska vara kvar, men det är inte helt självklart. Då måste vi vara de som tror på visionen. Verktygen, det är det vi ska prata om idag. Verktyg i klimatfrågan. Gud vad det är i tiden fort. Men verktygen i klimatfrågan, det är det vi ska prata om nu. Det är det jag tar med mig som ingenjör. Konkreta verktyg för att förbättra för klimatet. Och sen är det banne med viljan. För jag liksom Alice lovar att ta tag i det här. Och viljan är det jag tar med mig in i Europaparlamentet. Att verkligen vilja förändra och påverka i klimatfrågan. Tack! Tack så mycket. Och då har vi Sara Skyttedal från Kristdemokraterna. Jag läste om dig i Dagens Nyheter och då sa du så här att de som väljer att inte flyga av klimatskäl inte alls är hjältar utan dumpuckon. Och du får utreda det lite grann sen om du vill. Sen har du studier i retorik och nationalekonomi bakom dig. Och just nu så är du kommunalråd i Linköpings kommun. Nu får du berätta varför vi ska rösta på dig. Precis. Nu känner jag mig som det svarta fåret här. Jag ska försöka upprätta säger jag. Någon form av... Så här. Jag tror att nyckeln för att vi ska kunna klara av klimatutmaningen på riktigt är att visa att vi i Sverige och Europa kan kombinera omställning med tillväxt. Och det där låter ju som ett så här jätteosexigt politikerord, eller hur? Så ni bara, okej. Den bryr sig om tillväxt, liksom. Det är så här teoretiskt och tråkigt. Men jag tänkte berätta lite varför det är så viktigt. Vi har lite ibland av en
tillväxtfientlig attityd i Sverige som har sina spår från så här 70-talets flower power miljörörelse liksom, där det var liksom sänk standarden stora på stora plakat när folk var ute och demonstrerade och sådär. Men den stora delen av utsläppen som vi ser den kommande åren, inte minst inom transportsektorn, den kommer i tillväxtekonomier som Kina och Indien. Och tillväxt i de här länderna, det är inte att man går liksom från överflöd till överflöd, utan tillväxt i de här länderna, det är att man går från fattigdom till egen försörjning, till att kunna få mat på borden. De här länderna, de kommer inte avstå från sin tillväxt för liksom, bara för att vi liksom säger att de borde det. Därför så är vår främsta utmaning som väst, för vi har ett stort ansvar, vi har haft ett stort ansvar för utsläppen historiskt. Det är så till att den typen av flygplansleveranser som vi kommer se de kommande åren till de här regionerna, att de blir så gröna som möjligt. Och därför så tycker inte jag att man är den bästa miljövännen om man slutar flyga, utan om man ser till att ta sitt ansvar för den gröna omställningen. Där så tycker jag att det är synd att den här svenska regeringen inte har lagt en krona på ett grönt flyg, att se till att vi skulle kunna ta att ha liknande mål som vårt grannland Norge, där man har sagt att 2040 så ska hela inrikesflyget vara eldrivet. Det är ungefär samtidigt som vi i Sverige kommer ha klart den här höghastighetsjärnvägen. Liksom. Så att, det kan låta långsiktigt, liksom, men det är fortfarande så att alla infrastruktur tar tid. 2022 ska Storbritannien ha olika regionalflyg helt eldrivna, och om 2 år så flyger ett 100 passagerarplan i elhybrid. Här skulle vi kunna göra stora satsningar. Och jag vet att vi ska prata mycket om biodrivmedel här idag, och det är ju också en väldigt viktig del. En minst lika viktig diskussion är ju dels hur vi ska öka antalet, alltså utbudet av den här typen av drivmedel, men också vad vi ska använda det till. Jag tror att det är viktigt att vi ser till att det går till den typen av industri och transporter som inte kan gå över elektrifiering för att det ska räcka till. Och där ser jag framförallt att det är just långdistansflyget som det behöver vigas till. Tack så mycket. Nu ska vi få börja och ställa lite frågor, och då har vi ett nytt timglas, och det är det här timglaset, och det här är på en minut, så att när ni politiker liksom svarar då, så får ni inte prata för länge. Det ska vara för det då. Ja. Och vi har Niklas och Kjell med varsin mikrofon, så alla som vill ställa frågor får vifta lite, och så går de runt med sina mikrofoner. Och vi har också lite frågor här, men jag tänkte höra om det är någon direkt som har en fråga. Jättebra. Ja, hejsan. Jag jobbar som expert på motorer och har ett kit som gör att bensinmotorer kan enkelt konverteras för att använda sig av E85. Och som lantmännen producerar en stor mängd, men det mesta exporteras till utlandet, och den E85 som vi använder importeras största del av Storbritannien. Det spelar ingen roll hur mycket vi kan producera om det inte görs lätt för konsumenter att konvertera bensinbilar, för exempel. Så har någon av er några planer för att liksom underlätta för de som vill konvertera en bensinbil till att bli miljövänligare? Ja, varsågod. Jag tycker att du sätter fingret på en viktig del här. Det är att det händer så otroligt mycket i klimatomställningen just nu. Och det påvisar vikten av att vi som står här som politiker ska inte välja teknik, vi ska inte välja kraftslag. Säga så här, vi ska fasa ut förbränningsmotorn, det tror inte jag är rätt väg att gå. För att som du säger, det kommer nya bränslen, det kommer nya lösningar. Jag tycker att politiker borde sätta spelregler på marknaden och sen för olika tekniklösningar konkurrera med varandra. För vissa kommer det vara att ställa om till ett biodrivmedel, för vissa kommer det vara att ha en elbil, men det kommer ske på olika sätt. Det finns inte en lösning på klimatfrågan. Så där tror jag är viktigt att det finns spelregler på marknaden som gör att man kan konkurrera med varandra. Mm. Alice, du vill svara? Ja, tack. Bara kort, jag håller med. Vi ska skapa, politiken ska skapa förutsättningar för att välkomna ny teknik och olika sätt. Och jag kan ta din mejladressen, så kan jag skicka ett namn till en miljöpartist om jag håller på med just det där i Värmland och som vill ha fler till sitt nätverk. Perfekt. Marlene, du hade också. Också bara jättekort instämma i det som jag sagt. Men också just verktygen som behövs. Och vi har beslutat bland annat om reduktionsplikt, att man ska blanda in biodrivmedel.
Och jag tror att det är jätteviktigt att ta de politiska beslut som driver också en teknikomvandling. Så att det är mycket som vi behöver göra för att få fart på det. Men det är klart att det måste också finnas många olika tekniska lösningar, för det instämmer jag också i. Det är viktigt att inte bara binda sig fast vid en. Men vi måste fatta de beslut som sätter igång en process. Jätteviktigt. Ja, vi hade frågat där först. Och sen. Anna Holmberg från Skogsindustrierna. Och det här är till er tre som är kandidater till parlamentet. För mycket av jobbet görs ju i utskotten i parlamentet. Så vilka utskott siktar ni att sitta i när ni har blivit valda till parlamentet? Och varför? Alice, ja. Det är ju, man kan ju sikta, sen är det ju en diskussion i den grupp man tillhör. Så jag har redan haft möte med gröna gruppens ledare för att försöka positionera mig. Så jag vågar inte säga att jag kommer få just precis som jag vill, men jag tror det, för jag brukar få det. Men så det som jag siktar på i första hand, det är LIBE heter den. Och det är det utskottet där man arbetar med demokrati, med rättigheter och friheter. För det är ju bredvid klimat och miljö, så är det ju mänskliga rättigheter och demokrati som står på spel. Och då har jag siktat in mig på livet, för det är också där jag har min examen i statsvetenskap, och det är där jag också har arbetat som kultur- och demokratiminister. Mm. Ja, jag står på plats 3 för Centerpartiet, och Centerpartiet sitter just nu i 3 utskott. Vi sitter i jordbruksutskottet där vi hanterar antibiotikafrågor, djurtransporter, aktiv jordbruk, den typen av frågor. Men framförallt djurhållning är jätteviktigt. Vi sitter också i miljöutskottet för att hantera miljöfrågorna, och sen sitter vi i industri- och energiutskottet. Och blir jag vald i Europaparlamentet så kommer jag att sitta i energiutskottet, just för att energifrågan är en klimatfråga. Ja. Om jag ska svara då. Ja, absolut. Absolut. Precis. Det finns ju 2 typer av utskott i Europaparlamentet. De lagstiftande, och så finns det de här som är lite mer opinionsbildande, lite tyckerutskott som också kan vara viktiga. Idag så sitter våra Europaparlamentariker i utrikesutskottet och i transport. Jag skulle jättegärna faktiskt sitta tillsammans med Emma i energi, i industri, energi och forskningsutskottet, som ju då heter ITRE. Ett väldigt tungt lagstiftande utskott som är väldigt viktigt för svensk industri, och inte minst utifrån de diskussioner som vi har här. Och när det gäller just skogsindustrin så tror jag verkligen att det är viktigt att Sverige har en stark röst, eftersom attityderna är så annorlunda och vi har en stor uppdrag att gentemot övriga Europa att berätta hur man kan få ett hållbart skogsbruk, eftersom man har helt andra erfarenheter liksom där, att liksom ett skogsbruk liksom är lika med tecken med skogsskövling i Sovjetunionen för vissa länder. Att visa att det inte behöver vara så är en jätteutmaning. Jättebra. Ja, varsågod. My Swedish is not good for this audience. It's okay with English. I'll take it in English. Something that I would like to consider, which Sarah has mentioned, is we should not think only about Europe, we should not think only about EU. These 2 countries that you have mentioned, India and China, they are increasing in population, they are also increasing in their consumption of energy. And we are no one to tell them, go ahead with your bicycles and walk and other things, because they may continue with, and they are developing, not only high population, they are developing. I would like you to come out of your shells, to think globally and act locally. And anyone of you can try to answer that question. As politicians, if we choose you as politicians, how would you deal with politicians in these countries, India and China? Thank you. Jag tar Alice först. Då. Som jag förstod det, så var frågan hur vi ska deala med de andra politikerna i de här länderna. Och det vi måste göra, det är ju att fortsätta på det spåret som vi har byggt upp, men som miljöpartist så vill jag göra det med lite andra vinklar. Både att ställa krav på demokrati. Vi måste komma ihåg att Kina är ett kommunistland som leds av ett parti, och alla måste vara med i det partiet mer eller mindre, antingen som är någon sorts facklig anslutning. Det försvinner tiotusentals, kanske miljoner människor. Det är ett land där människor övervakas och mänskliga rättigheter kränks varje dag. Det betyder ju att när vi då har samarbeten, eller nu stor export till Kina från Europa, men också import,
framförallt import, men vi har också export, så är det ju helt grundläggande att vi ställer krav på mänskliga rättigheter och demokrati. Jag tänker inte vara en politiker som ser mellan fingrarna bara för att vi tycker att vi kan tjäna pengar på Kina. Vi måste också ställa krav på mänskliga rättigheter. Tack. Mm. Ja, Sara? Ja. Yes. Nej, men som jag sa i min inledning just, så tror jag ju inte att de här länderna kommer avstå från tillväxt och mobilitet. Och därför så har vi ett stort ansvar att visa att det går att kombinera. Och också inte minst för ett annat stort land, USA, som ju har lämnat våra avtal med hänvisning till att det är dåligt för USAs konkurrenskraft. Vi måste visa att han har fel. Att det går att behålla sin konkurrenskraft och ställa om. Och framförallt så ser jag ju att vi i EU behöver ta ett större ansvar när det gäller forskning och innovation inom det här området. När det gäller just flygindustrin så bedöms det att till 2050 var en sjufaldig ökning av antalet flygplan i världen. Och det är till de här regionerna där det framförallt kommer ske leveranser. Och vi ser också att den stora flygplansproducenten är fortfarande i väst. Så där har vi en möjlighet att se till att de här planen ställer om snabbare, att vår flygflotta blir bättre. Och när det gäller forskning och innovation så är det så uppenbart att det är ett område där vi får ut mer om vi gör mer gemensamt i EU. Det finns ju många grejer där man lägger pengar i EU så blir det mera dragkamp mellan länder, vem som får ut mest pengar. Men när man lägger resurser på forskning så är det uppenbart att man får mer ut än om man gör allting var för sig. Och här tror jag framförallt att det finns ett stort genombrott som vi väntar inom framförallt batteriforskningen som en nyckel för att lösa stora delar av transportproblemen. Och skulle man påskynda den revolutionen genom politiska insatser, då har vi löst väldigt mycket av den här problemen som jag tror att vi står inför ifall vi inte tänker globalt. Tack. Emma? Jag tänkte spinna vidare på den här frågan och kolla också EUs roll internationellt i just klimatfrågan. För att jag tolkar lite om det hållet också. Vad är EUs roll jämfört med resten av världen? Vi har också Kina och Indien som står för stora utsläpp och sådär. Och där återigen är ju de här verktygen. Alltså det händer så otroligt mycket i Sverige just nu. Vi har verkligen forskning och utveckling i världsklass. Vi har Hybrid-projektet i Norrland där man tillverkar fossilfritt stål. Mm. Vi har Sunpine i Piteå som tillverkar biodrivmedel. Biofuels i Luleå tillverkar grönt flygbränsle. Svensk Flyg säger att vi kan ställa om alla flygplan imorgon till biodrivmedel. Vi behöver inte byta ut ett enda plan. Och det här biodrivmedlet kan tillverkas uppe i Luleå. Jag var där och träffade den anläggningen för ett par veckor sedan. Och det händer så himla mycket. Här är ju verkligen EUs roll att vara den här gröna motorn i omställningen. Att vi visar att de här lösningarna finns och att det faktiskt går att ställa om. Så jag är lite inne på Johans ton i det hela, att vi måste se positivt på det här. För det finns otroligt många klimatlösningar. Och jag tror att det kommer vara möjligt att klara det här, helt klart. Marlene? Mm. Jag vill spinna vidare på det. Jag ser också att det finns enorma möjligheter. Och där tänker jag att Sverige kan ju också visa vägen. Både som land, att visa att vi tar ansvar. Vi sätter jättetuffa krav och sätter höga nivåer på våra, liksom, hur mycket vi ska sänka våra utsläpp. Och att vi är en stark röst både i EU, så att sen EU också kan förhandla på den internationella arenan. Parisavtalet är ju globalt och EU är jätteviktigt. Men vi som land, vi påverkar verkligen EU väldigt mycket. Men vi har också en viktig roll internationellt. För Sverige är ett trovärdigt land i de här frågorna. Och vi har ju samarbeten med många andra länder som också vill ställa tuffa krav. Och det gäller att hitta de allianserna och jobba tillsammans med de länderna. Och sen visa vägen att det går att ställa om. EU-kommissionen säger det att med sin vision om ett klimatneutralt Europa så får vi 2 miljoner nya jobb. Det finns ju enorma möjligheter också att skapa jobb i den här industrin. Så det handlar ju inte bara om att tillväxt på något sätt skulle motverkas av att man ställer tuffa klimatkrav. Tvärtom. Det är ju när vi ställer de här kraven som vi kan se till att vi får en grön tillväxt, nya gröna jobb och företag som faktiskt kan ta lead i världen.
Ja, Alice. Ja, jag tycker det var intressant och tydliggörande att på den här frågan om hur vi politiker ska möta politiker från stater som till exempel Kina eller Saudiarabien eller andra diktaturer, så behöver ju vi säkerställa att vi inte till varje pris bara vill handla och utbyta tjänster, utan vi behöver också ställa krav på mänskliga rättigheter, på hbtq-personers rättigheter, på kvinnors rättigheter. För att om vi ska lyckas bygga en hållbar framtid så räcker det inte med all teknik och forskning i världen. Det visar all forskning. Vi måste också främja demokratiska processer. Ingen annan nämnde det, för det var ju det du frågade om. Ja, vi har, varsågod. Vad heter det? Många ungdomar är ju här idag och många unga, eller i alla fall personer kanske, har en rädsla när det kommer till klimatfrågan. Och det låter ju väldigt positivt allt ni säger och det låter jättefint och så. Men sen så visades det ju ändå i början att koldioxidutsläppen, alltså de ökar ju ändå. Och även fast vi jobbar så mycket. Är en irrationell rädsla, eller hur skulle ni bemöta, för det är ju många unga som sen ska rösta och det är ju en oro, man ser ju hela liksom några veckor sedan alla som var i demonstrationen för klimatförändring och sånt, alltså det är ju två väldigt olika sidor och det här känns som en väldigt påklistrad fasad som liksom inte alls stämmer med hur världen faktiskt ser ut. Jag tycker det är en väldigt bra bild som visades med de här lantmännen att så här, de som faktiskt påverkas, det är inte vi. Och det är ju så lätt för oss att sitta här och bara, oh, men det är jättebra, vi har jättemycket teknik och så. Men hur stor skillnad är det egentligen? Alltså, det behövs mer press än den ni faktiskt sätter egentligen. Ja, det var ju härligt att få en applåd för en fråga. Emma. Ja. Det är helt klart en rationell rädsla. Som jag började, 73% av Europas energi är fortfarande fossil. 82% av världens energi är fortfarande fossil. 10% av världens befolkning eldar fortfarande med ved i världens fattigaste länder. Energiutmaningen är enorm. Och det är klart att man ska vara rädd att prata om det här. Det jag vill försöka ge är en positiv bild av att lösningarna faktiskt finns på bordet. Det händer också väldigt mycket. Jag brukar visa en bild på en gata i New York där alla kör med häst och vagn. Det är en påskmorgon år 1900. Alla kör med häst och vagn. En person har investerat i bil. Alla sa säkert att det är dyrt, han är dum. Hur ska det där gå? Det kommer aldrig fungera. 13 år senare, samma gata, samma påskmorgon. 13 år senare, det är en häst och vagn kvar. Alla kör med bil. Det gick jättefort. Bilen var smartare, billigare, bättre, bajsade mindre och så bytte alla. Omställningen är också möjlig. Jag tror verkligen att lösningarna, innovationerna, finns också på bordet. Solcellsutvecklingen, trenderna var jättelåga. Ingen trodde att det fungerade. Helt plötsligt boomar det, fungerar hur mycket som helst. Så jag får ta ändå med mig mitt perspektiv från branschen, från industrin. När jag träffar Volvo, Vattenfall, Hybrid, Preem, lantmännen ska jag träffa om några veckor. Så händer det jättemycket också. Så jag förstår rädslan, jag delar den. 73% är varför jag är här. Men jag tror också att vi kan faktiskt klara av det här. Och då krävs det andra verktyg som handelssystemet med utsläppsrätter, elmarknaden. Alltså det finns jättemycket politik för att också lösa det här. Och det får vi prata om i nästa replik. Vill du, Sara? Ja. Jag kan förstå att man känner saker som rädsla och ångest och skam och sånt där. Men jag tror att det är jättedåliga känslor att sprida som politiker. Därför att just nu så tror jag att det vi behöver är politiker som vågar tänka kreativt, vågar hitta lösningar, vara konstruktiva och sprida hopp istället för ångest. Därför att de här känslorna som man pratar om när man pratar om alltså flygskam och klimatångest, det är paralyserande känslor som gör att man inte vill agera, att man drar sig tillbaka och liksom inte tänker framöver. Så även om jag kan förstå den typen av känslor uppstår och man står inför en jätteutmaning, så tror jag att politikers ansvar ska vara att försöka så gott vi kan. Att jobba på att försöka vara kreativa, tänka stort och inte ge upp om vårt hopp. Därför att det tror jag inte är lösningen. Tack.
Ja, Alice. Ja, tack. Ja, jag vet alla. Och tack för frågan. Och precis som tidigare talare, det är ju rationellt att dels känna rädsla för hur det är ställt. Men också att vara arg och ställa krav på att vi politiker faktiskt lägger fram politiska förslag som gör skillnad. För att väldigt mycket är ju bara läpparnas bekännelse. Alla kan konstatera att ja, det är hemskt med klimatförändringar och den globala uppvärmningen. Men vilka lägger fram förslag som faktiskt tar oss mot Parisavtalets mål. Det vill säga en uppvärmning på max 2 grader. Ja, det är ju bara Miljöpartiet hittills i Sverige som har lagt fram ett förslag om en tvingande utsläppsbudget per varje EU-land per varje år. Och det är sådana tuffa förslag som vi måste göra nu. För om vi inte ställer om nu, då kommer vi tvingas att stänga ner om några år. Om vi inte börjar omställningen av våra industrier i respektive EU-medlemsland så kommer det bli katastrofala följd om några år när vi ska göra panikåtgärder. Så vi måste börja, man pratar i EU-språk om att man antingen backloadar eller frontloadar. Om man backloadar då väntar man av vi ska nå det där 2050, vi börjar 2045 eller 2040, vi skjuter det på framtiden. Eller så frontloadar vi, det vill säga att vi lägger de tuffa politiska besluten på bordet nu och genomför dem. Och det kommer jag att driva på i EU och det är det som den gröna gruppen kämpar för. Men vi behöver få med oss fler från de andra grupperna för det här ska bli möjligt. Mm. Var Emma först? Ja. Du hade inte viftat. Marlene. Ja, förlåt. Det är jag som är... Ja. Ja, jag ser det knappt. Nej, men alltså, absolut. Jag förstår precis vad du säger. Och det är klart att jag också tycker att det är väldigt otäckt. Men för mig som politiker, så jag har alltid haft en drivkraft att jag är politiker. Därför jag tror verkligen att om man fattar rätt beslut så kan man förändra någonting. Det är inte ödesbestämt att saker händer i en viss riktning och att saker bara liksom går under. Utan jag tror verkligen att med rätt beslut så kan man förändra. Och det är en drivkraft som är jätteviktig. Och jag tror att det också är jätteviktigt att alla känner det också. Att hela Sverige, att Europas befolkning och världens befolkning känner att vi kan vara med på den här resan. Jag slås inte ut därför att politikerna fattar vissa beslut. Därför började jag med att säga det här med också social rättvisa. Det är jätteviktigt att vi tänker på hur faktiskt Europa och världen också håller ihop solidariskt. Det är viktigt. Men sen handlar det också om att titta hur har politiker agerat. Därför att alla politiker agerar inte på samma sätt. Sveriges Radio gjorde en genomgång nyligen och kollade hur har man röstat i parlamentet. De rödgröna partierna har konsekvent röstat för tuffare klimatutsläpp i Europa. Och det kan man gå in och titta själv, hur har man faktiskt röstat. Det behövs politiker som står upp. Och Jytte Guteland som jag ersätter här idag, hon är en av de socialdemokrater i parlamentet som jobbar allra hårdast med det här. Och är med i de här förhandlingarna som sker för att se till att vi får ner utsläppen och att vi får tuffare regler kring utsläppshandeln. De besluten som hon har varit med och jobbat för har lett till enorma mera nedsläpp. Och det är viktigt. Och det behöver vi fortsätta göra. Ja, varsågod. Det här kanske blir en förföljd fråga av alla andra. Men jag hör alltid att vi kommer göra det här och vi måste driva fram det och så här. Men jag hör aldrig hur ni ska se till att alla gör det. Att skriva på ett avtal är en grej, men att faktiskt följa den är någon annan. Hur ska ni se till att vi följer den eller andra länder följer det faktiskt? Alice var först, sen Emma. Ja. Nej, men vi från den gröna gruppen, från Miljöpartiet i Sverige och från de andra gröna partierna i Europa, vi driver också nu på för att det ska finnas straff för de länder som inte följer. Precis som om man bryter mot de ekonomiska principerna. Okay. Alltså EU har väldigt tydliga budgetregler. Om något land inte följer det, då går man in med sanktioner. För att det skulle kunna dra ner hela EU i dålig ekonomi. På samma ordning och reda som vi har på den ekonomiska politiken i EU, måste vi ha på klimatpolitiken. Så de länder som bryter mot de överenskomna reglerna, som måste vara mycket hårdare, då ska de också straffas ekonomiskt på det. Så att det är ett sånt tydligt verktyg på hur det brukar ge resultat. Då tvingas man att följa spelreglerna. Mm. Emma?
Ja, äntligen ska jag få prata om verktygen. Jag tror att flyget och sjöfarten måste in i handelssystemet med utsläppsrätter. Handelssystemet med utsläppsrätter innebär alltså att det finns ett pris på koldioxid. Så den som skitar ner måste också betala för sig. Så att det blir dyrt att släppa ut. Det är en ganska bra princip tycker jag. Det systemet kollapsade efter finanskrisen. Priset var ungefär 7-8 euro per ton. Fredrik Federley bland annat var med, vår Europaparlamentariker, förhandlade den nya prismekanismen som började gälla 1 januari i år. Priset har gått upp från 7 euro per ton till 35 euro per ton. Nu börjar det äntligen bli dyrare att släppa ut. Där måste vi jobba ännu mer så att vi höjer det priset ytterligare. Lägga in sjöfarten som har jättestora utsläpp. De bränner tjockolja på de många båtar som går över Atlanten. Jättedåligt. Flyget. Europaparlamentet har pausat flygets involvering i handelssystemet till 2024. Vi kan inte vänta till 2024. Flyget måste in i handelssystemet med utsläppsrätter. Vi måste integrera elmarknaden i Europa så att vi kan producera vindkraft vid kusterna. Sol i södra Sverige brukar jag säga tills jag var i Umeå. Då sa de att det är jättebra med solkraft här också. Fine. Men så att vi de förnybara källorna kan göra stor nytta. Se till att vi kan skicka el mellan varandra. För det kan man inte i dagsläget. Vi kan inte utbyta förnybar energi hur vi vill. Sen måste vi jobba med bioenergifrågan. Det är därför vi är här idag för att prata om bioenergi. Skogens möjligheter. 73% fossil energi måste vi ersätta med någonting. Här har vi möjligheter i skogen. Se till att regelverket skyddar det svenska skogsbruket. Så att vi kan hitta de här nya bränslena och byta ut bränslet i både flyget och bilar. Och sen också cirkulär ekonomi. Ändra regelverket så att företagen kan börja använda sitt avfall istället för att bara kasta bort det. IKEA har börjat använda sitt emballageplast för att tillverka en flaska. De har en massa plastskräp, de tillverkar också plastförpackningar. Ja, vad bra, vi slår ihop det, tänker de. Det får de inte på grund av EUs regelverk. Då blir de ett avfallshanteringsföretag. IKEA är ju ett möbelföretag, de vill ju inte vara ett avfallsföretag. Så det handlar om att ändra det regelverket. Konkreta såna här verktyg som gör att vi kan få att medlemsstaterna faktiskt också förändrar och tänker om och tänker nytt. Tack. Sara? Ibland kan man lura sig tro att det är den som försöker upprätta flest detaljreglerade mål är den som har bäst förslag för miljön. Och jag tror att vi måste visa hur och sätta tydliga krav på hur man ska ställa om. Men ibland så kan det där skälpa mer än vad det visar vägen. Jag ska ge ett konkret exempel på det som då bland annat den gröna gruppen är ansvarig för. Där så har man då ett direktiv som heter energieffektiviseringsdirektivet. Och nu somnar ni direkt, ser jag. Det som det. Så här. Där ställer man krav på hur liksom, man ska energieffektivisera olika länder. Och det normala hade ju varit ifall man då sätter så här mycket, som jag tycker att man borde göra, så här mycket ska man effektivisera. Och sen ger man uppdrag till länderna hur man ska implementera det där. Det är bra. Och sen så måste man återkomma och så är det bindande. Problemet är att man också har gått in och detaljreglerat vissa saker. Och då har man gjort det till exempel på hur mycket fastigheter ska effektiviseras. Och då så har man hittat en kompromiss för hela EU. Problemet är att vi har lite olika klimat i olika delar av EU. Jag vet inte om ni har noterat det. Om någon av er har rest till Sydeuropa så är det alltså lite varmare där. Och den här typen av liksom standardiserade lösningar har gjort att det här nya regelverket faktiskt gör att vi ökar utsläppen. Jättedumt. Så därför är det viktigt att man sätter generella mål, sätter tydliga krav på länderna att följa upp och konkretisera hur man ska nå, men att faktiskt lämna uppe för hur man ska implementera dem mer till länderna. Så luras inte av att det alltid är de som har flest förslag som har bäst politik. Det är inte alltid så att det faktiskt är det bästa för miljön i slutändan. Marlene? Nej, du var inte. Nej, okej. Vi hade frågor här nere, vet jag. Ja, varsågod. Ja, när det gäller snacket om grön tillväxt. Studie efter studie efter studie har visat att även om hela ekonomin blir gående på förnybar energi så kan inte ekonomin fortsätta växa. Det går inte att ha oändlig tillväxt på en planet som inte har oändliga resurser. Ekonomin måste krympa och det handlar inte om att de som bor i Indien och Kina ska få det sämre. Det handlar om att vi redan har tillräckligt mycket välstånd. Det handlar bara om att omfördela det. Vårt nuvarande system är extremt, extremt ineffektivt på att fördela resurser. Så jag frågar, alltså vi har haft obehindrad kapitalism typ 30-40 år nu. Vad jag får hör att du är moderat. Ja, vad får era tro att företag driva av vinstintressen kan hantera det här bättre än demokratiskt kontrollerad ekonomi med folkets intressen? Tack. För att vi redan har gjort det. Emma. För att vi redan har gjort det. Sverige bröt kurvan 2014, där vi gick ifrån. Vi hade ökad tillväxt men också minskade utsläpp. Tidigare har det varit så att ju rikare ett land blir, ju mer släpper man ut.
Sverige har gått av och brytt av trenden. Kurvan ser ut så att först när ett land växer och ökar välstånd så ökar utsläppen. Och sen så går det ner igen för man investerar i smartare teknik, blir effektivare. Företag som utvecklas, hittar nya produkter och effektivare varor och då minskar också utsläppen. Jag tror verkligen att klimatlösningarna finns inte i en planekonomi som styrs av politiker som vet bäst. Utan jag tror att det är företag, innovationer, entreprenörer, kreativa människor som startar nya idéer, nya typer av företag. Se bara delningsekonomin, de nya apparna som har kommit. Det är ju inte politiker som har startat Uber eller Airbnb. Det har ju kommit från människor med smarta idéer. Och de tror jag växer i ett land där vi har en blomstrande ekonomi och faktiskt också tillväxt. Mm. Alice? Har du gett upp det där med minuten? Det är mycket att tänka på här, men tack för påminnelsen. Nej, inte nu, efter mig då. Nej, men därför att jag vill verkligen ta fasta på vad du ger uttryck för. Att vi kan ju inte fortsätta så som vi har gjort. Det visar ju kalla fakta. Det går ju åt helvete för att tala klarspråk. Och vi behöver genomföra stora förändringar. Och vi behöver också förändra vårt sätt att vara, att göra, att leva och driva våra samhällen framåt. Och det är ju det den stora gröna omställning handlar om. Och det är den politiken som jag och gröna gruppen driver. Att vi ska börja omvärdera och sätta priser på annat. Och framförallt så behöver vi ju demokratisera alla våra samhällen. Och det kommer kräva tuffa förhandlingar, därför att många politiker och andra makthavare, företag, kapitalister vill ju inte ge ifrån sig makten till att faktiskt börja verka utifrån vad människor behöver som, och då kan det låta vagt och löjligt, men det handlar ju om frisk luft. Alltså man måste kunna andas. Vi vet att fler och fler dör på grund av att luften inte är bra för oss människor. Vi behöver se till att det finns möjlighet att vara och göra på helt andra sätt än vad vi faktiskt har byggt vår ekonomi på nu. Och då kräver det en omställning och den måste ju gå i takt och det kommer kräva väldigt mycket arbete. Men det kommer ju se helt annorlunda ut 2050. Tack. Tack. Ja, varsågod. Jag tror också att det kommer att se väldigt mycket annorlunda ut och jag tror att vi just nu står i en tidpunkt där väldigt mycket kommer att hända. Du nämnde balans, cirkulär ekonomi, att tänka väldigt, väldigt mycket mera på hur man hushållar med resurser, hur man använder resurser om och om igen och få ett helt annat sätt än vad vi idag har med ett linjärt tänkande som vi har i industrin. Och där tror jag att vi precis nu står på en tipping point till någonting som jag verkligen tror kommer vara annorlunda. Men det jag också känner väldigt starkt för och som den socialdemokratiska gruppen jobbar med i Europaparlamentet. Det handlar om att faktiskt kunna kombinera olika saker. Både att kombinera alltså klimatfrågan. Men också med att det behöver finnas en jobbtillväxt. Vi behöver ha jobb. Vi behöver kunna försörja oss själva. Och det behöver finnas en social aspekt. Det är något som jag tror är otroligt viktigt att man faktiskt kan tänka i alla de tre dimensionerna samtidigt. För om vi inte klarar av det så kommer vi att få ett Europa som slits isär. Och det kommer inte klimatet vinna på. Det är jag helt övertygad om. Så jag tror verkligen att vi måste klara av att hålla fokus på de här tre sakerna samtidigt. Det är det vi brukar prata om, en hållbar utveckling. Tack. Jag tycker faktiskt att det är anmärkningsvärt att Miljöpartiets första namn här nu tycker att det verkar vara inspirerande med en fråga som föreslår planekonomi. Inte minst med tanke på att du tidigare har avvisat din kollega Per Holmbergs förslag om klimatdespoti. Jag är helt övertygad om att framtiden för den här jorden, det bygger på demokrati, det bygger på att vi har en fri marknad som hittar lösningar. Det är så vi får tjänstesektorn att växa, får digitaliseringen och elektrifieringen igång. Den här regeringen har inte satsat en spänn på att få flyget att ställa om. Istället så har man satsat pengar på elcyklar och annan liksom symbolpolitik. Samtidigt så har industrin satsat enorma resurser på att både gå över till biobränslen, att satsa på forskning. Man köper upp stora batteristartups för att påskynda elektrifieringen av flyget. Här görs investeringarna. Och det är därför som jag med glädje flyger med flygbolag som investerar i ny grön teknik. Därför att regeringen gör ingenting. Och då stöttar jag hellre den typen av företag än vår svenska regering. Det enda som är anmärkningsvärt är att du inte hör vad jag säger. Ja, hallå. Nu... Ja, vi tar en fråga till och sen ska jag faktiskt också ställa några frågor här. Ja, varsågod.
jag tänkte på. Finns det andra sätt att öka intresset eller typ användningen av förnybar energi än att bara skatta eller lägga avgifter på transporten, så som att till exempel belöna de som använder förnybar energi? Ja, varsågod, Alice. Ja, men precis. Det är ju, alltså det här, man talar ofta om morötter och piskor i politiken. Och jag tror absolut väldigt mycket mer på morötterna. Att vi faktiskt gynnar det som är bra, som bidrar till en hållbar utveckling. Och det kan man göra inte minst inom transporterna. Vi pratar ju om bonus-malus-system, där man liksom ger stöd till dem. Om man köper in fordon helt enkelt som är bättre än de som är sämre. Och det kan man ju praktisera på väldigt många olika politikområden. Och det har visat sig, visar forskningen, att det är ett effektivt sätt att få människor att ändra beteende. Så du har helt rätt. Marlene? Jag håller med i det som Alice säger, att det är jätteviktigt med morot. Men jag tänker också att det är viktigt att vi har... För alla kontakter som jag har med näringslivet så brukar man säga det, att vi behöver ha långsiktiga spelregler. Vi måste veta vad som händer för att kunna ställa om och göra nya investeringar. Därför är det viktigt att vi politiker tar beslut, och gärna tuffa beslut, om till exempel hur mycket biodrivmedel som man ska blanda in. Då får man också incitament att faktiskt våga göra dyra investeringar från näringslivets sida och vara med faktiskt i den här omställningen. Så att jag tror definitivt att man behöver båda delarna. Absolut morötter, men vi behöver också sätta tuffa krav. För det i sin tur leder en utveckling. Ja, Emma, varsågod. Ett annat sätt är att stötta forskning och innovation. Och då vill jag bara slå ett slag för EUs forskningsbudget. Den är alltså rekordstor. Alltså, aldrig någonsin har man tagit en så här stor forskningsbudget. Och aldrig förut så här mycket gått till klimatforskning. Ta med i det, för det här är verkligen någonting som EU gör bra. Det är otroligt mycket pengar som går in i forskningen ju. Just att hitta de här smarta solcellerna, nya drivmedlen, nya batteritekniken. Och jag tycker bara det är väldigt häftigt att det är så mycket som händer. Och att EU vågar ta det steget, att det är så mycket som går till just klimat. 400 miljarder. Varsågod, Sara. Och Kristdemokraterna föreslog att den skulle vara ännu högre. Ett förslag som Socialdemokraterna, Liberalerna och Centerpartiet röstade emot. Så vi la hellre pengar på sammanhållningspolitiken via socialfonderna. Ja, kort från Emma. Sara, för nu är du faktiskt oärlig. Gröna gruppen föreslog att 50% av budgeten skulle gå till klimatgruppen. Din grupp, EPP, där Moderaterna och Kristdemokraterna sa det ska vara 30%. Alde, vi gruppen mitt emellan, fick medla mellan de här. Jag tror man landade på 35% till slut. Så din grupp var ju de som drog ner. Industrigruppen i Europa drog ner det. Så även om Kristdemokraterna ville ha högre, så var det ju inte det er grupp föreslog. Ja, tack så mycket. Vi är inte färdiga. Jag vill bara liksom avbryta det här. Men vi är snart färdiga. Men jag har ju också det var jättekul att alla ville ställa så många frågor. Men jag har några frågor här innan vi ska avsluta alldeles strax här. Och en fråga, det var så här, 2008 så blev det en väldigt debatt i världen om biobränsle som tillverkas av grödor, alltså som man odlar på åkermark. Och till exempel majs. Och det blev lite så här som att vi rika, vi använder mat till våra bilar och driver upp priserna, och så får fattiga människor svälta. Så blev den debatten. Och FN uttryckte det här lite grann som att det är ett brott mot mänskligheten. Men sen dess har liksom FN ändrat sig faktiskt. Alltså, och de tycker nu att det här inte är så tokigt, och att även bönder i fattiga länder kan liksom tjäna pengar på att odla energigrödor. Och att det här liksom leder till ekonomisk utveckling och mindre svält. Och så vet vi också att vi har en massa jordbruksmark som faktiskt inte används även i Sverige. Många hundratusen hektar som vi inte använder. Och tittar man på EU så är det så också. Och då tänker jag så här nu att jag får lite korta svar här. Vad tycker ni? Borde man se den här potentialen i energi från åkermark för att ersätta fossila drivmedel? Vem vill svara först? Jag kan börja. Ja, Marlene. Ja. Kort. Det tycker jag absolut man ska göra. Men det är faktiskt en balans. Jag tycker man ändå hör det i ditt sätt att ställa frågan. För det är klart att det också är en balans kopplat till matproduktion. Och vi pratar också om mera självförsörjning av livsmedel i Sverige. Men bland annat så har ju Socialdemokraterna i parlamentet bland annat slagits just för svensk etanolproduktion som ett exempel. Där vi verkligen ser klimatnyttan. Så vi vill sätta fokus just på klimatnyttan när det gäller drivmedel. Och bland annat svenskproducerad etanol är ett sånt som har hög klimatnytta.
Tack. Jag vill också betona balansen och vikten av att det man gör och de beslut man tar är vetenskapligt förankrade. För vi vet att några satsningar som man har gjort tidigare har slagit fel och då behöver vi kunna ändra oss och göra mer rätt. Så det handlar otroligt mycket om balansen, men också se på de olika medlemsländernas, i det här fallet om jag pratar EU, olika förutsättningar. Skogen är ju en sån sak där vi i Sverige och Finland har väldigt, väldigt mycket skog. Och även om det finns mycket skog i sammanlagt i resten av Europa så ser det olika ut i de olika länderna. Så ibland så behöver man faktiskt också ha hårdare krav på att kunna liksom bevara skog och se till att den biologiska mångfalden faktiskt får en chans att reparera sig. Just nu pågår en massutrotning av arter och det är oerhört allvarligt och det kommer påverka alla våra ekosystem. Och därför behöver vi se skogen både som en näring till exempel, men också som en del av upprätthållande av våra ekosystem. Ja, men det är ju tydligt att vi inte har samma förutsättningar i hela Europa och man kan inte bedöma en jordbruksmark på samma sätt i hela Europa. Så för att bygga smarta regelverk så måste det också gå att anpassa dem till medlemsländernas nivåer. Intressant gällande skogen är att det är ett sånt där område man säger är nationell kompetens. Det här ska medlemsländerna, det här vet medlemsländerna bäst själva hur man ska göra det. Det ska inte EU peta i. Men ändå så går man in genom andra regelverk, till exempel energidirektivet, och ställer krav på till exempel skogsråvara. Vilket gör att vi ändå får krav som kommer där. Och man ställer krav på biodrivmedel till exempel. Jag tycker det är problematiskt när man inte respekterar den nationella kompetensen som vi har sagt att här har medlemsländerna bäst koll själva. Varsågod, Sara. Ja. Nu har jag nästan glömt bort vad frågan var. Jag tror att svaret på min fråga var ja. Ja, det är rimligt. Nej, jag håller med tidigare talare. Jag tror att vi behöver att vi ska ta tillvara på den potentialen. Vi har inte råd att utesluta olika typer av bränslen, utan vi måste se till att satsa parallellt på olika typer av biodrivmedel där det finns dels då inom från jordbruksindustrin, men också att utveckla nya former av biogas och flytande biogas från avfall och elektrifiera. Det går liksom inte att säga nej till någonting, men det är klart att det kan inte helt utan att ta hänsyn till andra aspekter. Nej. Hur liksom, som vi sa tidigare, så här, vi tycker vi är duktiga på skog i Sverige och även faktiskt på, om jag får säga själv, på biologisk mångfald. Men i EU så har man inte alltid den här liksom förståelsen för skogsbruket och vad det här, vilken fantastisk resurs det här är. Hur kan ni som svenska EU-politiker och representanter för svenskar och givetvis alla då svenska bönder och skogsägare driva på arbetet i EU och förklara nyttan med förnybart bränsle från de gröna näringarna? Hur kan ni liksom göra? Hur ska ni förklara? Liksom? Vi tar i ordning så här. Marlene. Nej, men alltså, jag tror det är jätteviktigt att jobba med opinionsbildning och det är också det som pågår just nu. Götegutland driver den här frågan väldigt hårt, jobbar just med ett skogsnätverk. Det handlar också om att berätta att faktiskt skogen ser olika ut och att vi har ett väldigt hållbart skogsbruk i Sverige. Som vi fick höra, det har liksom, vi har fått fördubblat arealen skog på 100 år, även fast vi har tagit ut väldigt mycket. Och det är den svenska skogspolitiken, frihet under ansvar. Och det handlar också om att berätta om att man kan faktiskt bedriva skogsbruk på ett hållbart sätt. Problemet är ju att många runt om i Europa ändå upplever att det är en väldigt ohållbar skogspolitik runt om. Men vi måste prata väldigt mycket om hur det ser ut i Sverige. Det pedagogiska. Den svenska modellen. Men precis, väldigt kortfattat. Vi måste ju kunna Sverige och känna att vi faktiskt... Nu är vi politiker, jag är politiker, jag är från landsbygden, jag är från en jordbruksfamilj, vi har skog. Och det jordbruket är framförallt skogsnäring då, även om det är lite djur också. Men då handlar det ju otroligt mycket om att vi också läser på om biologisk mångfald till exempel. Så att vi kan hålla den här balansen och så att vi med bättre kraft kan påverka våra grupper. Jag som och de andra gröna miljöpartisterna i den gröna gruppen har fått ta ganska många fighter för att liksom förklara hur fungerar det i Sverige och vad kan bli väldigt mycket bättre. Och därför spelar det ju roll vilka ni väljer att skicka till Bryssel. Emma? Jag saknar krafttag från regeringen i den här frågan. För när det här förhandlades 2016 så var det tyst från svenska regeringen. Utan det var parlamentariker själva som Fredrik Federley, Kristoffer Fjellner, även Jytte Guteland som fick kriga för det här nere i Bryssel. Där har svenska och finska regeringen ett allvar att också sätta ner foten. I Belgien och i Nederländerna, då kommer de till Sverige och så frågar de, vad kallas den här skogen?
Ja, vi säger skogen bara. För de förstår det inte, för att där sitter ett staket runt om och skogen har ett namn. Det är en helt annan typ av synsätt på skogsfrågorna. Och framförallt från gröna gruppen nere i parlamentet. Där man har, inte från miljöpartisterna, men från den gröna gruppen så är miljöengagemanget och miljörörelsen. De tror inte på att skogsbruk fungerar. När vi säger att hugger vi ner ett träd så planterar vi tre nya i Sverige. Så skrattar de bara och säger att ni skövlar skog. Ja, men det är ju inte så det ser ut när Emma visar sina grafer. Så att jag tycker att regeringen borde ha markerat mycket tydligare den här frågan från svenskt håll. Nej, jag håller helt med. Jag var och träffade Moälven förra veckan i Värmland och kan konstatera att det är en så stor frustration hos svensk skogsindustri över att den här oförståelsen finns och att det är så olika skilda förutsättningar i olika delar av Europa. Där det är faran att tillåta för mycket av överstatlighet i det här området, för att det är en helt annan historia där man har hanterat sin skog i olika länder. Och Sverige är verkligen ett föredöme. Och jag kommer förhoppningsvis också, jag har lovat att ta med mina MEP-kollegor om jag blir invald för att visa upp det svenska skogsbruket. Jag tror att man behöver vara på plats och se hur det funkar, eftersom det då är så osannolikt i många ögon, och visa att det faktiskt funkar, vilket föredöme vår skogsbruk är. Jag vill dock förvarna att jag kommer behöva lämna här snart eftersom sluttiden är nu. Jag ska sätta mig som ett ondskefullt flyg här snart. Vi ska vi ska avsluta. Det här är, nu kommer det tre snabba frågor som ni bara får besvara med ett enda ord. Ett enda ord. Kommer man att åka på bilsemester år 2050? Ja. Ja. Oh, perfekt. Kommer flyget att ha ökat eller minskat? Minskat. Ökat. Ökat med 7 gånger enligt industrin själv. Men med hållbara bränslen. Vad sa du? Lika mycket flyg, ja. Drömmar. Men med bättre bränsle. Bättre bränsle. Vi flyger men vi har bättre bränslen. Vi får åka och träffa varann. Vilket är det mest populära transportmedlet år 2050? Promenera. Självkörande bilar. Drönare. Tåg. Vad sa du? Tåg. Ah, bra. Applåd till de här fantastiska tjejerna.